står vi inne i ett Halmstad Arena på ingen risk att vi halkar här, för isen har smält. Det tar 3 dagar för dem att smälta isen, men det han fixar nu innan landslagsdagen. Annars är jag bra på halt underlag. Du klarar det, ja. Har viss vana. Jag tänkte vi ska snacka, du har ju en enorm erfarenhet både liksom din landslagskarriär och sen också som klubbdirektör uppe i Leksand och alla de bitarna. Om man tar din erfarenhet och bollar frågan till dig när det gäller lokala delen av Halmstad-hockeyn här. Mm. Vad behöver Hammers göra för att på både kort och lång sikt nå sina mål? Ja, men det är en komplex fråga. Jag tycker mångt och mycket att Halmstad de senaste 2-3 åren ändå har tagit kliv i rätt riktning. Och sen så tror jag det viktigaste när man håller på i en idrottsklubb, det är att börja beskriva en resa. En resa som man får med sig medlemmar på, spelarna på, ungdomsledare, A-lagstränare, hela organisationen. Och sen i slutändan, om då sponsorerna tror på den resan, att den här resan, den vill vi vara med på. Då skapar man ekonomiska muskler som man hela tiden kan ta nästa kliv. Och det handlar ju dels för att de bästa spelarna kostar lite mer. Men det handlar också om förutsättningar runt. Liksom, hur reser vi? Hur har vi vårt arrangemang eller evenemang i arenan? Vilka förutsättningar ger vi killarna och tjejerna som spelar i den här föreningen att utvecklas i sin idrott? Så att jag tror någonstans att börja med att beskriva resan. Vad vill vi? Börja se målet och fokusera. När jag var klubbdirektör i Leksand, så när jag kom in och omsatte vi 33 miljoner. Och vi hade en otroligt haltande ekonomi. Då gjorde vi det. Vi beskrev en resa över 5 år. Där vi skulle rätta till ekonomin, vi skulle bygga nya arenor och alltihopa. Och efter 7 år så hade vi tredubblat omsättningen till 100 miljoner. För ett eget kapital på 42 miljoner och 2 nybyggda arenor. Så det går. Och det var så många företag som ville vara med på den resan. För vi gjorde något gott för samhället. Och alla som höll på med idrotten, oavsett om man var knatte, dam, herr, alla fick bättre förutsättningar med den idrott de älskar. Och det är därför jag har engagerat mig inom idrotten, för att skapa förutsättningar för andra att göra den resan eller vara med inom idrotten och känna den tryggheten som jag gjorde när jag var aktiv. Nu nämnde jag här erfarenheten från hockey, men du har också en väldigt bred, lång erfarenhet från näringslivet. Nu är det väl ändå skillnad på att driva och leda ett bolag och en förening. Men hur mycket tänker du att de här delarna kan sammanstråla, att man ska tänka på A-lagsnivå såklart? Ungdomshockeyn är en sak, men just på A-lagsnivå, att få in ett mer långsiktigt styrelsetänk och bolagstänk. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar. Jag gillar inte när man tar liksom bolag och förening, idrottsförening, samma mening på något sätt. För det är två helt skilda saker. Ska du vara med i en förening så måste du veta syftet varför du är med där. Är du med där för att du vill synas och vara någon på orten? Eller vill du liksom gå ner och jobba helt ideellt för att skapa förutsättningar för en idrott eller en idrottsförening eller för samhället som du bryr dig om? Det tror jag är en av de viktigaste delarna. Och får man rätt mix av människor där, som jag hade i Leksand, en fantastisk styrelse, och det var ju klart att en del var jätteengagerade, andra lite mindre. Men alla hade ändå en passion för det de gjorde. Och då var det liksom en jurist där, och det var en vd på ett knäckebrödsföretag, och det var en vd och ägare på ett sågbolag, och en gammal hemköpschef, va? Och så var det jag då som kunde hockey. Och det tillsammans gjorde en otrolig resa. Så de hjälpte mig med kontakter, öppna dörrar, och jag hjälpte dem med andra saker. När tror du, en jättehypotetisk fråga, jag vet att Hammers kortsiktiga mål är att nå upp till Allsvenskan så snart som möjligt faktiskt. Ja. När kommer de upp i Allsvenskan om det ser ut vidare som det ser ut nu? Jag tror att man måste ta kliv hela tiden, och nu är man i kvalserien i år, och räknar man då att det är 14 lag i SHL och 14 i Allsvenskan, och så är det 6 som kvalar upp i Hockeyallsvenskan. Det innebär ju att man är bland de 34 bästa lagen i Sverige, och då börjar man ju skapa sig en plattform att jobba ifrån. Så att jag tror att det behöver växlas upp i alla led sådär, och det vet jag att de har ambitioner att göra. Och sen måste ju hela tiden ekonomin hänga med. Det är ju så lätt när man är driven idrottsförening att det kommer en massa synpunkter utifrån. Ni borde ta in en till och ni borde göra det. Och sen när de kommer till årsmötet, då ska faktiskt siffrorna vara svarta och inte röda. Va? För att man får aldrig äventyra ekonomin.
Men man behöver hjälp och man behöver förståelse för vad egentligen idrotten betyder i ett samhälle. Det är verkligen en utvecklingsfaktor för bygden. Om man tittar bara på Hermes, alltså vad de genererar, många hotellnätter och turistinkomster. Om man tittar på cuper och A-lagsmatcher och alltihopa. Så att det är verkligen en närande verksamhet i Halmstad. Idrottsstaden Halmstad.